We get Scott. Välkomna tillbaka till lite Fortnite här på kanalen. Vi är på väg mot Fatal Fields. Jag såg att det var någon annan som var det också. Inte lika många som jag hoppats på. Frågan om han sprang upp. Det gjorde han nog. Yes, han är på övervåningen. Alltså det är så störande när det inte går att träffa genom väggar och sånt, eller små jäkla räcken på det jäkla träräcke borde man ju kunna skjuta igenom, tycker jag. Vi talar och healar upp en sväng. Så det är osäkert om det var fler som landade. Det var det. Ingen mer skott. Vad har han för supervapen? Inget supervapen. Han hade bara gröna AS. Men det räckte ju för att göra ont. Halva livet kvar bara. Får vi leta lite kistor, se om vi kan hitta någon som innehåller några bandage eller medkits för den delen. Jag är tillbaka, jag hittade ett medpack och här nere är det fight bakom träden någonstans. Jag tror inte det är någon i den basen, snarare här nere någonstans. Ja, där är jag. Se ifall han såg mig eller inte. Nej. Det gjorde han icke. Så vi löper vidare. Ska vi se om vi... Han hade något kul. Jo då, lite smått och gott. Den tar vi ju gärna. Den tar vi gärna. Och den tar vi gärna. Jag tror faktiskt jag struntar i chug-juggen. Vi sätter en sån där, ifall det skulle vara någon som springer in här. Så visar vi verkligen upp den. Här har vi en uppe på berget, eller i huset menar jag. Frågan är om jag vill ha med mig en sniper här. Jag tror faktiskt jag vill det. Jag vill inte stanna i hans bas heller. Så skjuter jag mitt emellan de två. Vilket skott. Bara står och vicklar lite sådär. Och sen drar man iväg ett rackarns skott.
Där uppe är ju säkert någon med. Alla sitter och fegar. Jag med. Där fick vi en. 139. Battle of the Snipers. Oj, alldeles för högt. Fast han dog av någon annan, eller? Är det någon kvar här inne, eller? Alltså, hur länge hade du tänkt sitta där? Tre kvar. Var är resten då? Är ju frågan. Aj. En liten upgrade kan vi väl ta. Det är så mycket som tre kvar. Där ser jag en. Jag vågar knappt stå stilla. Nej, det var bara han kvar. Det trodde jag inte. En grenade kill som sista. 8 kills en första plats. Tack så jättemycket för att allihopa kollade. Lämna jättegärna en tumme upp och lämna en kommentar. Skulle det vara så att du gillar detta så subscribe också. Ha det gott så syns vi nästa gång. Hej.